Ja, god morgon, god morgon, god morgon, gott folk och alla andra som råkar kolla på detta. På grund av allmän uppskattning så kommer vi köra lite mer SimCity 4 och istället för att fortsätta med Bollebebo som jag körde när jag spelade senast så ska vi ta och bygga lite ny stad bredvid här. Så jag tänkte köra lite större, finare stad. En som inte bygger på... känns som att jag var jordbär med det. Ja. En stad som inte har med bönderöd. Vi ska ta och göra en riktig stad med industrier som skitar ner och vi ska ha mycket fler människor och sådana grejer. Och den ser rätt bra ut. Anledningen till att jag ville bygga här uppe är för att vi har redan järnväg hitåt. Ja, nu kan jag inte se den ens, men vi ska ha järnväg här. Här har vi järnväg. Som vi byggde ut från Bollebebo senast. Vi har ingen annan väg dock. Det var lite tråkigt. Jag trodde vi hade fler vägar hit, men vi får lugga med som det är. Jag är nöjd här. Vi har inget vatten den här gången tyvärr, men... Vi får glasa vatten. Så vi kör på med en gång. Och vi döper den till Bäckenbräck. Bräcken vid bäcken. Och statsminister. Firma heter det verkligen statsminister. Heter det någonting annat? Till borgmästare. Jo, det är det. Aha, borgmästare. Sören fan heter. Kaboom! Kaboom! Vi ska ha väl mycket mer i mitten den här gången. Vi ska inte ha... Som jag gjorde med en vägmitt. Jag ska testa något annat som jag aldrig försökt innan. Nämligen vi ska ta och bygga en stadskärna. Ungefär i mitten. Ungefär där då. Och så ska vi se... Bygger den. Musiken är bra. Dun, dun, dun. Ja. Se, vi ska ha minst ett par parker i mitt. Så tänker vi att vi tar 3-3-3. Parker är 3 breda. Och så har vi lite utrymme där. Så har vi 3-3-3 igen. Så en. Där har vi 1-2-3. Utrymme. 1-2-3. Så park, park, park. Ingenting. Park, park, park. Väg ner så. Väg ner så. Och ska ha järnväg här också. I mitten av stan ska vi ha järnväg. Så vi sätter den så. Oh. Och så gör vi... jag gjorde mitt livs största misstag med en gång nu här. Tänker vi göra sådär. Och så går den här raka vägen ut åt alla kanter. Här får inte en parkplats har jag insett. Och inte bara det. Min plan var tänkt att det skulle fungera på det här viset. Att vi gör järnväg sådär ungefär. Så har en plats där. Och så ska vi kunna... typ så att den går ut så igen. Och samma sak åt det här hållet. Där. Så. Genius. Trodde jag. Jag ser där. Ups. Det går ihop också. Så. Det där ser hemskt ut. Radera, radera, radera. Så där. Nu har vi våran järnväg i vilket fall. Så där. Utmärkt. Och jag tror nog jag ska ta och... Ja, vi gör så här. Vi bygger om lite. Så, nu har vi gjort så att den är 3 block från de här delarna. Så att här kan vi inte bygga 1, 2, 3. Samtidigt på den här sidan. Vilket är att vi river den här järnvägsstationen. Bom! Så gör vi så runt allting så har vi vår stadskärna här. Super ant. 1, 2, 3. Tjus, tjus. Och även så. Det blir bra. Oh, okej. Okay. Jag var inte så mycket i mitten så jag trodde att jag... Oj då. Få en skev stadskärna. Det var inte meningen, men så får det väl bli då. Vart har vi järnvägen som går här över den? Jag kan dra ut det lite så. Det är bara att börja bygga. Se, vi ska ha det sin järnväg naturligtvis. Den ska sätta här. Eller så där bygger vi den. Där ska vi ha lite parker och grejer. Park, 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 park. Nej, vi ska ju poliserna saker också. Ja. Oh. Smal polis. Inga tjocka poliser här. Där sätter vi den. Snyggt. Och så ska vi ha... Vi kan sätta lite skolor och sånt här kanske. Nej, det ska vi inte göra. Vi ska inte ha skolor i mitten. Inte den här gången. Vi kan ta någon annan gång. Där måste vi ha lite parker. Och vi ska ha lite torg och lite affärer i mitten. Så vi kan gå ner till parkerna med en gång. Här har vi en stor torg. Vi kan sätta här. Och sätter vi ett torg här. Och sätter vi en park ner till vänster. Sådär. Då har vi våran stadskärna färdig. Auff, jag har glömt att vi ska ha vägar också. Vi gör så här för att lösa det med vägarna. 1, 2, 3. Ja, vi gör så. Sådär. Oh, just det. Vi har ingen el. Vi har ingen el. Ska vi se. Eftersom jag tänker bygga en stor stad ska vi ta och dra på mig en gång och bygga skitigast vi kan. Inget vatten har vi inte heller. Det kan vi ta och bygga någonstans här utanför. Ja, vi gör det sen. Ska se. El, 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 el. Vi kan börja med kolkraftverk med en gång. Och vi sätter det här borta någonstans. Där. Nu har de en förmåga att alltid börja brinna upp de här små kraftverken. Och så har vi världens största powerline. Wee.
Ja, vi vet att de inte har el. Jag håller på att bygga det till dem. Det där är en av de här advisors. Jag vet inte om jag någonsin pratade om dem i förra videon. Kommer inte ihåg, men de kommer i vilket fall med dumma förslag och sådana saker. Typ att vi behöver el, vi behöver ström och vatten och sådana grejer som vi inte har. Men det som vi håller på att fixa, vi ska ha en liten vattenpump också. Jag kan sätta i mitten av stan, jag kan sätta här inne någonstans. Typ här, det är ingen bryr sig om den. Det är ett vattentorn som lite liksom kommer att börja brinna. Och så får vi koppla upp det mot vägnätet. Så, perfekt. Och detta är alltså sådär. Och söderut. Hej, vänta nu, jag kunde bygga den i mitten här ju. Nej, det är ju en järnväg där. Det kan vi snart fixa. Eller nej, vi låter den vara. Vi låter det vara kryssen så vi kan åka rakt igenom för järnvägen om vi vill. Så. Åh, det ska vi se. Så vi börjar bygga hus då. Vi kan testa det här. Det här har jag fått höra ska vara bra för länge sedan. 1, 2, 3, 4. Kan vi göra så där. Så har vi 4, 1, 2, 3, 4 där. Så gör vi så den går lite så uppåt gör vi. Så vi får få 4 gånger 4 på varje. 1, 2, 3, 4. Det är inte bra också. Så där. Och så gör vi. Kan jag göra mellan med en gång. Så. Nej, mellan säger jag. Mellan. Så där. 1, 2, 3. Oh, oh, oh. Vilka dunderhus jag fick. Så där. Och så gör vi så. Och så gör vi så där. Oj, vi har inget sjukhus eller någonting. Jag har helt glömt av att bygga det där också. Ja. 2, 3, 4. Så vi tar och bygger husen här. Hus. Tjun. Och så kan vi ta och bygga. Det här gör vi så. Vi bygger så här. Men de ska inte gå ihop där. Det här är ett klassiskt knep. Bygger man så där, då kan de som bor här nu. Så jag kommer tvinga. Eller jag ska försöka tvinga det i alla fall. Nej. Ja nu, där. Så. Nu kommer de som bor här, de kommer bli tvungna att åka jättelångt på den här lilla vägen istället för att gå ut på den stora här. Vilket innebär att förhoppningsvis så slipper den här få så tung trafik på sig. Jag hade testat det här förut, det kanske funkar, det kanske inte funkar. Men vi får se. Så har vi ett bostadsområde som ser ut som skit. Varför har vägen där? Då kan jag ha den där egentligen. Det kommer bli genomförstrafik. Jesus, jag hatar mig själv. Jag inser att den här idén med att planera stan på det här viset kanske inte var så bra. Men vi kör på detta nu. Nu har vi bestämt oss och nu får vi rida detta så gott vi kan. Vi ska bygga lite sjukhus här också. Vart har vi dem? Sjukhus där. Medical clinic. Den kan vi ta och bygga blö. Här kan vi bygga den. Och så bygger vi lite lärarinstitutioner. Elementary school. Alltid bra att ha. Så! Då ska vi se. Vi har ett bostadsområde som inte har vatten. Kom på nu, det ska vi ta igenom. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så får man det. Och sådär. Japp. Stämmer utmärkt. Och då ska vi se nu. Då har vi, vi har redan ett stort hus här. Vi kan ta och göra så här. Vi börjar med att bygga den här simmen som vi gjorde slutet förra gången. I Bollebybo. I Bäckenbräck ska man från början. Och han ska få heta. Vi tar en hund den här gången. Eller jag kanske hade en hund förra gången. Ja, vi tar han där då. Ted bit too much. Aha. Ted, okej. Okay. Det var ett skämt namnet. I våran stad får den heta något så vanligt som Petra Medaljesson. Fullkomligt normalt. Ui, nu flyttar den in. Och jag skiter i dig. Så. Tillbaka till staden som vi bygger. Brandstation har vi ingen. Och ingen polis heller. Jesus. Jo, polis hade vi. Alltså den går knappt dit ut. Brandstation däremot. Här tar vi dig. Okej, så här. Vi kommer garanterat behöva bygga här borta sen. För jag ska ta och bygga lite mer där. Så vi ska ta och sätta den där. Så, brandstationen färdig. Och så ska vi ta och bygga världens största industriområde här borta nu här. Så, här ska vi se. Lite industrier. Och så ska vi ta och bygga den stor. Det kommer garanterat åka så mycket. Vi ska inte alls åka så mycket bilar här kvar på. Vi ska ha järnväg. Och bam, så har vi löst det problemet. Wow, jag flyger omkring. Så, då ska vi se här. Vart har vi zoner? Där på zoner. Medium density. Bam, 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 bam. Yeah. Och här kommer skattepengarna så småningom rulla in. Haha, suveränt. Ska vi ta och bygga med en gång här, järnvägsstationer och det kan vi bygga här inne. Där. Och så kan vi ta och bygga, vart har vi freight train station? Så att vi där. Och så inser jag med en gång att jag har fuckat upp ordentligt så vi raderar den där. Och så bygger vi järnvägsstationen en gång till åt det där hållet så. Anledningen till detta kommer ni se nu med en gång, nämligen när jag bygger järnvägen och det kommer gå så här. Så.
Och så bygger den rakt in i nästa stad. Accept. Ska vi även se vart var den stack upp. Den sticker upp här borta. Så kan vi ta och göra så att vi kopplar på den här järnvägslinjen här borta. Drar vi den lite så. Och så drar vi den här lite längre norrut. Vilket jag tror det är norr i alla fall. Vi får vara det nu. Och så bygger vi bara en sned järnväg hit ner. Åh, den passar ju perfekt. I am a magician. Nästan perfekt. Så. Nu kan de pendla lite, men de har inget annat sätt att ta sig dit än att åka med tåget rätt åt dem. Och så tar vi och bygger lite såna här grejer också. Där har vi en busstation. Här har vi en busstation. Där har vi en busstation. Och här har vi en busstation. För det kommer att behövas. Och jag har en känsla av... Och här kommer det brinna, så vi bygger en järnväg här med en gång. Följ mig. Brandstation. Järnväg har redan byggt. Där kan vi sätta... Där de inte har byggt det nu. Här kan vi sätta det. Nej, det kan vi inte alls det. Bygger den. Här då, så. Fast då är inte den där skyddad. Vi bygger den väl, bygger vi den då? Vi sätter den så, nu får den vara så. Så får halva kraftverket vara skyddat. Inte mitt problem. Hur har vi det med pengar? Vi går back, not so grovt. Just det, vi kan göra så här, vi ska spara lite pengar. Eftersom vi har en elev så, den eleven får ha, ja, två lärare till sig själv. Och så har vi 12 elever där. Drar vi ner den till 79, bra siffra. Och så har vi lite... 19 patienter. Oj! Ni får dela på 35 sängar. Perfekt! Då har vi sparat in lite pengar. 1000 spänn ungefär. Det är ju suveränt som det ser ut just nu. Bussarplats där, bussarplats där. Och bussarplats där. Superb! Och vi har inga parker här inser jag nu heller. Så att vi bygger några. Medium playground har vi inte råd med. Vi går upp. Small park green, park green. Bam, bam. Och så bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Och vi kommer förmodligen förlora så mycket pengar vi kan. Eftersom de här är dyra undrar. Det är 10 stycken någonting i månaden. 5 kronor styck. Jesus. Vi ska ta och bygga lite såna här blåa zoner också. För att de behöver vi för att kunna... Jag ingen aning vad vi behöver dem till egentligen. Vi behöver dem dels för jobbens skull kanske. Jag vill just nu kunna bygga en stor blå fyrkant här nu. Men jag kommer inte kunna det. Om inte jag bygger en sån här. Den där har vi järnvägen i vägen. Just där. Inte för den är bra för någonting. Men vi vill göra det för att vi kan zona. Så länge minns det. Sen när det blir ett jättestort hus här. Snälla människa. Varför vill du inte. Vi får väl ta och koppla på den här då. Sådär. Nej, det gick ihop. Åh, min plan. Min underbara plan. Och den vill fortfarande inte gå ihop i detta. Ja, det får vi vara sådär då. Och så roligt. Och så tar vi bort den. Och så var bort den. Och så ska vi ta och fixa tillbaka den här vägen. Snyggt igen. Sådär. Och då är det funkar med jobb och järnväg kan jag säga. Det åker två stycken tåg. Eller så är det två människor som åker. Jag vet inte. Vad för tåg är det? Okej då. Det är inte ens tåg. Det är det kanske? Nej, det åker inga tåg. Vart kommer de som jobbar här uppifrån ifrån egentligen? De... Gör jag fan någonting, Buslen? Jag tror att jag ska bygga en väg dit bort också. Bara för säkerhets skull. Vi gör en väldigt provisorisk enkel väg. En som går whoop, dit ner ungefär. Där kanske. Och så raka vägen dit ut. Så. Då har vi en väg. Så jag testade bygga så här nu med små rutor lite överallt. Så jag inte kommer någonstans. Så ingen fall det här kommer funka. Men det märker jag. Ni gör det i alla fall. Så... Ta och bygga lite mer arsin och säger den. Vi behöver mycket, mycket, mycket mer folk. Vi behöver högteknologisk industri, märkligt. Okej. Okay. Det ser inte ut som att vi behöver mer mellan i alla fall, så... Vi väntar lite med högteknologisk industri och bygger lite mer plats för människor att leva. Så vi behöver mycket mer bostäder. Mycket mer bostäder. Oj, oj. Okej, vi testar här nere att bygga det här lilla härliga. Nämligen ett rutnät som är 4x4, men i mitten är det bara rekreation. Vi ser här, 1, 2, 3, 4. Oj, där över. Och så ut och dit. Ut och dit. Alltså, jag vet när jag körde för gången. Jag jämförde detta. Jag vet för att jag jämförde det med The Sims. Eller så var det någon i kommentarerna som nämnde The Sims i vilket fall. Grejen är, SimCity skapades ju av samma människor som gjorde The Sims. Det skapades innan de gjorde The Sims.
Och det är inte ett dugg som The Sims alls. Folk kan ju tro, enda skillnaden, eller enda likheten är ju kanske det här utseendet här som kommer, jag tror att The Sims 2 körde samma sak. Och det är också där likheterna börjar och slutar, för att The Sims så styr ju en människa och säger allting den ska göra. Här styr du aldrig en enda människa, det är bara liksom lägger in zonerna, du kan inte styra enskilda simmar, utan de är som de är och det kan man inte göra någonting åt. Vi ska se, vi ska ta och bygga. Och det jag sagt där, det är den stora skillnaden. Och det är det som gör det charmiga. Därför ingen gillar SimCity Societies. Ska vi se om vi kan ta och bygga någonting i mitten här, tror jag. Någon form av rekreation. Åh, vilket drutnät med medium plaza. Där och där. Och så gör vi en medium park. Medium playground till och med, så. Och en medium park green, tror jag de heter. Jajamän, medium park green. Där. Bam! Och vi har fortfarande, insåg jag just nu, vi har ingen busstation eller någonting. Jag glömmer alltid av det väsentliga. Busstation. Åh, vi får ta riva något hus för att den får plats. Annars får vi riva en väg. Det brukar aldrig vara sådär populärt att riva vägen. Det här kommer yrka för problem med trafiken sen. Det är jag helt hundra på. Vi får nog ta riva en av parkerna. Tyvärr, den blir vi. Så bygger vi en busshållplats där och där. Kan vi bygga i det hörnet där. Så vi river den där också. Och så bygger vi en till busshållplats här nere. För att simmar går aldrig mer än 10 meter. Och det vet vi allihop. Det här ser ut som skit. Därför börjar jag om och gör om. Gör om på nytt. Bort med er. Så. Och så är det syn. Vi behöver fortfarande mer bostäder. Så det var lite mer snabbhet här. Snabba på. Vi har 457 människor. Den här storstaden jag försöker bygga är fortfarande mindre än bondesamhället i Bollebybo. Varför flyttar inte folk hit? Jag har ju allting ni vill ha, tror jag. Vad säger folk? De bryr sig inte. Vad säger järnvägsstationen? Det går två tåg. Oh. Ljudeffekter kan de. Vi ska se här. Vi ska ta och... vi ska göra så här. Vi ska riva den här. För jag fick en idé. En alldeles genial sådan. Sådär. Och så bygger vi en aveny här istället. Och så försöker vi göra en ringled. Låter nördigt, men så gör vi. Yay! Och detta, jag tror inte jag berättade vad det var förra gången. Men detta är alltså ett hus som borgmästaren, vilket är jag, eller Sture i det här fallet, får bo i. Och vi har uppehålligen för få sängar i sjukhusen. Men de skiter vi i. Vi bor, vart ska vi bo någonstans då? Vi bor, ja, vi kan väl bo en här någonstans, där kanske, mitt i centrala stan. Kan jag riva något hus på sakens skull? Nej, vi sätter oss där så länge. Så. Och, wow, vi har inte kommit på den här på någon väg här, inser jag nu. Väg in där. Och så har vi den här. Och den där. Och den här. Så. Och så ska vi bygga färdigt den vägen där också. Och där. Så. Ska vi se hur det går. Hur är det med, oh, hur är det med trafik på den här vägen? Ja, det går lite bilar. Det går med järnvägen. Det går inte ett enda tåg. Seriöst, vad är det för fel på dem? Gillar de inte tåg? Jag menar, det är ju inte en snö ute. Den är ju, ligger som den ska, tror jag. Det är någonting fel med dagens människor. Nåväl. Detta är Bäckenbräck i vilket fall. Och vi ska se här. Jag kommer nog köra vidare på Bäckenbräck. Om det finns intresse för det. Och då blir det lite mer hardcore simulator action för er allihopa. Och vi får se hur det blir helt enkelt. Så, ja, det är allt för mig. Så ses vi om en vecka eller tidigare igen. Ciao!